Dagens tips från tankecoach Håkan Berggren. Mina funderingar idag handlar om mål. Jag brukar säga att tankar skapar framtid. Och för att just det ska ske behöver vi ha mål. Att ha mål i livet är som att ha en ratt till bilen. Livet är motorn och den brummar och går oavsett vad du gör med ratten. Vill du veta vart bilen ska åka behöver du styra bilen. Det är fullt möjligt att sitta i baksätet och åka med någon annan som styr bilen. Men då åker du till någon annan människas mål. Att sätta mål innebär att göra ett avtryck i nutid över hur framtiden ska bli. Hjärnan kan inte skilja på verklighet eller fantasi, vilket innebär att dina tänkta framtidsmål blir erfarenheter av framtiden. För att skapa erfarenheter av framtiden behöver du skapa minnen som innebär att du verkligen är i framtiden. Dina mål ska beskrivas så som du redan har nått dem. För att verkligen göra ett avtryck av framtiden kan du dessutom skriva målen. Annars finns en risk att du inte minns vad du ville. Och då kan du uppleva att du aldrig når några mål. Målen ska vara så tydliga att du med säkerhet vet när du har nått dem. När du läser dina mål i framtiden och ser att du står mitt i dem, även fast du inte vill samma sak just nu, då känner du en säkerhet och en trygghet att det faktiskt är du som styr livet. Kan jag styra mig hit, så kan jag ju styra mig vidare till nya mål. Framgångsrika människor vet vad de vill. Vet du vad du vill? Och har du några uppsatta tydliga mål för ditt liv? Det här var mina funderingar idag. Mer information kan du hitta på tankecoaching.se.